När Lasse Berghagen kliver in på Oscarsteatern i Stockholm för att inta soffan med René Nyberg möts han genast av stående ovationer från publiken. I lokalen har unga som gamla samlats och flera har plakat med texten "Lasse i vårt hjärta". Lasse är märkbart rörd över responsen och har en näsduk nära till hands för att torka tårarna. Men hyllningsfesten har bara börjat. Plötsligt åker draperiet upp på scenen och utkliver både Måns Zelmerlöw och Anders Lundin och börjar sjunga på "Stockholm i mitt hjärta" med en liten twist. Måns börjar "Lasse är kungen av Skansen, ja ingen kan fylla hans kvot", varpå Anders Lundin stämmer in "Ja, den som tar över från Lasse måste nog vara idiot". "Lasse i vårt hjärta, låt oss besjunga dig nu. Åldrad men ungdom i själen, allt vi vill bli är som du", sjunger stjärnorna i refrängen och får snart sällskap av ytterligare allsångsledare som Petra Marklund, Sanna Nilsen och det senaste stjärnskotten på Solidenscenen, Pernilla Wahlgren. Det är en tårögd Lasse som tar emot allsångsprofilernas lovord och han är inte den enda som blir rörd. Efter allsångsledarnas otroliga hyllning till Lasse jublar hela publiken rakt ut och inte ett öga är torrt. Och tårar, ja det blir det mycket av under avsnittet. Efter 50 år i offentligheten finns det en mängd material att visa upp och då Lasse vandrat genom livet med en öppen famn är det många vänner som vill hylla honom.